man framme igen vid Eksjön. Och den här gången så kommer det att bli en övernattning på en öde ö. Ska bli spännande. Häng med så får ni kika hur det ser ut.
Här har vi en gammal övergiven stuga. Ja, nu har jag kommit fram till den ö där jag hade tänkt slaga läger för ikväll. Men tyvärr så, eller tyvärr, det är väl bra för växter och insekter. De har bränt ett antal av de här öarna. Så att tyvärr, lite väl mycket sot och aska för mig här ikväll. Utan jag kommer istället att ta ön som ligger bredvid till vänster här som kommer upp i bild nu. Den är inte bränd. Här är allting grönt och fint. Finns även två stycken ganska fina uddar att välja på här på varsin sida. Jag får tro att det blir den här. Rakt fram här. Lite höjd. Lite cirkulation med luften. Förväntar mig inget oväder ändå, så att trots att det är öppet läge så tror jag det blir rätt bra där. Så får det bli. Nu tänkte jag att ni skulle få se campingplatsen. Här tänkte jag. Ser platt och fint ut. Trevlig utsikt dessutom. Riktigt bra, 180 grader med vatten. Sen fortsätter en del av ön och blir lite större här på andra sidan. Men vatten nästan runt om. Härligt.
Jaha, det här är camp setupet. Förankrat båten. Fått upp hängmattan. Tält såklart. Tänker ta mig ett kvällstopp. Och så här mysigt ska vi ha ikväll då. Kommer att bli jättebra. Kommer att bli lite mat om en liten stund också. Vitlöksbiffar.